Varmt välkomna till Attraktionslagen 2.0 med Lili Öst. Personlig utveckling på ett helt nytt sätt. Varmt välkomna till podden. Det är onsdag och jag är så taggad inför dagens poddavsnitt. Alltså, det finns så himla mycket saker att lära sig som gör att vi kan tolka en ännu större bild. Och idag så hade jag tänkt att jag skulle gå bara rakt in och prata frekvenser. Förra helgen, fredag och lördag, så hade jag en 2-dagars kurs som heter Ta kontroll över ditt liv med såklart-metoden. Och min metodik handlar ju hela tiden om att få ett metaperspektiv på sig själv, sina tanke- och känslomönster. Men också på vår interaktion med universum, med attraktionslagen och med det här biofältet som vi har runt omkring oss och som vi också består av. Men biofältet ska vi inte riktigt gå in på här idag. Det kan jag alldeles för lite om än. Men jag är ju så jävla nyfiken av mig. Så att det är någonting som jag verkligen brinner för att gå djupare in i. Idag, eller igår faktiskt, igår kväll. Så bestämde jag mig för att jag skulle börja prenumerera på någonting som heter Gaia. Och Gaia, det är en samlad community kan man säga. Med massa spännande inspiratörer som verkligen jobbar på en hög nivå av medvetenhet. Och eftersom jag hela tiden har som vision och som drivkraft att hela tiden förstå någonting mer än det jag hittills har förstått. Och få ett metaperspektiv så att jag kan tolka en bredare bild. För det är det som händer när man förändrar sitt tänkande, så får man liksom, man lyfter upp lite grann över trädtopparna och så kan man se hur saker och ting hänger ihop med varandra, korrelerar med varandra och vad som skapar det ena, skapar det andra och så vidare. Och det här är så spännande när man får ett större och större meta för att ja, men saker som kanske kändes väldigt oklara tidigare blir helt plötsligt fullständigt kristallklara. Och då kan man liksom skapa en förändring. För det som är, om vi ska kunna skapa en förändring. Det finns en fantastisk hjärnforskare och psykiatriker tror han är. Som heter Joe Dispenza. Och han är verkligen i framkant gällande hjärnforskning. Och han finns med på det här Gaia bland annat. Men Joe Dispenza har jag läst böcker som han har skrivit. Och jag har tittat på många föreläsningar och så vidare med honom. För att han är en väldigt intressant människa. För att han gifter ihop hela tiden den kvantfysiska, den kvantmekaniska delen med oss själva. Och vår hjärna, våra hjärnfunktioner och så vidare. Och det är där jag tänker att vi behöver lyfta blicken för att våra gamla forskningsresultat som vi har levt efter som våran inom situationstecken sanning i väldigt, väldigt många år. Många av dem är omkullkastade i dagens läge. Och flera år nu så har ju Nobelpristagarna faktiskt pratat om just våran kommunikation med biofältet utanför. Så det här är väldigt, väldigt spännande. Och jag har lagt upp den här medvetenhetskonen eller medvetenhetskartan tidigare i podden. Men då hade jag faktiskt tänkt att lägga upp 3 olika varianter. För det är det som är så otroligt spännande. För när man sätter ihop saker, det är då som det blir så coolt. För då ser man nya saker, hur de korrelerar med varandra. Och nu har jag hittat då, dels så har jag hittat den här som jag har haft förut. Som är då en psykoterapeut. Han är filosofiedoktor. Han är medicinsk doktor. Han heter Sir David R. Hawkins. Och han har skrivit massa böcker och han har fått massor av priser och bland annat Templeton Prize som är ett otroligt prestigefyllt pris som handlar om människor som skapar en förändring i världen. Så att det är en väldigt, väldigt, han är en auktoritär inom medvetenhetsforskning. Och han har gjort den här kartan då som är en medvetenhetsgradering. Och han
för att kunna mäta så har han använt sig av kinesiologi. För att man har kommit fram till att i vänster arm så finns det en muskel som korresponderar direkt med det här biofältet utanför oss själva. Och hela vårat biofält som vi består av. Och den här kan man då använda inom kinesiologin till att testa då. Man styrketestar. Så man ser, liksom, man ser styrkan i det hela. Och det är det som han har använt på något sätt i grund till den här kartan. Och den börjar på noll. Och noll är liksom, det är så lågt, det är så lågfrekvent. Så att det är liksom, där vill man bara dö. Upp till 1000 går den här skalan. Som är då det ultimata medvetandet. Då är du liksom, då är du upplyst. Då är du så långt upp på skalan som du överhuvudtaget kan komma. Och det som är så spännande då när man börjar titta på vad det är för någonting som ligger på de här olika frekvenserna. Och det här tänker jag kan vara väldigt användbart när man ska jobba med självmedvetenhet och när man ska jobba med att bli medveten om hur jobbar jag med attraktionslagen. För många gånger så tänker jag att vi tänker att ja, men jag är en positiv människa och jag affirmerar och det ena med det tredje och det sjätte med det sjunde. Men om inte vi har någon koll på vår mesta vibrationspunkt så har vi inte heller riktigt någon koll på när det leder oss själva ner till låga frekvenser. Du lyssnar på Attraktionslagen 2.0. Personlig utveckling på ett helt nytt sätt. Och det är det som är så spännande med de här energikartorna då. För att då ser man ju, man kan verkligen se. Om vi tittar på den här första konen som jag har haft med i podden innan. Och du hittar de här bilderna på Facebook på Attraktionslagen 2.0. Och du hittar dem på min hemsida för Attraktionslagen 2.0 som är alltså www.attraktionslagen2.0. Där tvåan och nollan är siffror och resten är bokstäver.se. Och om man tittar då på den här konkartan, man ska säga, så allra längst ner så ligger skam. Över det ligger skuld. Över det ligger apati. Över det ligger sorg. Och över det ligger skräck eller rädsla. Över det ligger begär. Över begär ligger stress. Över stress ligger ilska. Över ilska ligger stolthet. Över stolthet ligger mod. Och sen kommer man upp till neutralt. Och då har vi gått från skam som ligger på 20. Upp till neutralt som ligger på 250. Och alla de här sakerna som jag läste upp under 250 som är neutralt. De är ju lågfrekventa så det smäller om det. Och om man tittar på höger sida av den här konen så har han gjort en gradering på megahertz. För att som jag har sagt så många gånger så universum är ju uppbyggt av frekvenser. Så om man tittar då på absolut längst ner på konen så är vi nere i beta 12-30 hertz. Och om man tittar på det ultimata medvetandet så är vi uppe på delta 0,54 hertz. Så det är alltså väldigt, väldigt högfrekvent. Och betan är väldigt, väldigt lågfrekvent. Och om man tittar då på hur det vibrerar så vibrerar man väldigt, väldigt fort uppe i delta. Och man vibrerar långsamt och trögt. Och det är mest motstånd nere i beta då som är 12-30 hertz. Och ju högre upp på graderingen du kommer, ju mindre motstånd blir det. Ju lägre ner du kommer på graderingen, ju mer motstånd blir det. Eftersom attraktionslagen funkar lika, attraherar lika, så ska vi ju hela tiden sträva efter att vara i så lite motstånd som möjligt. Om vi tänker motstånd som att vi håller en kork under vattnet, så fort du släpper korken så åker den ju upp till ytan av sig själv. Och många lever sitt liv som genom att hålla sitt liv, om det är korken, under ytan hela tiden. Och förstår inte varför de sitter fast.
Och det är ju det som är så bra med de här kartorna, för att det blir en sån visuell insikt. Och jag tror, alltså jag funkar så, jag märker mer och mer att faktiskt alla mina klienter som jag har, de också funkar på samma sätt. Att när man får det tydligt beskrivet, när man får det tydligt visuellt beskrivet, så är det mycket lättare att förstå hur saker och ting hänger ihop med varandra, och då kan man mycket enklare göra en förändring, för att man får en insikt som går mycket, mycket djupare än om man bara försöker liksom bearbeta det i huvudet som abstrakta tankar. Men bara genom då att komma till acceptans av någonting gör att vi alltså har tagit oss upp till 350. Och det finns en tjej som heter Christine Marie Sheldon. Jag har pratat om henne förut i podden. Hon är otroligt spännande. Hon jobbar som energikonsult kan man säga. Och hon är ju väldigt, väldigt medial. Och jobbar med att hon ser liksom folks energier. Vilket gör att hon ser energiglapp. Hon ser energiläckage. Hon ser var, det, liksom, var de sitter fast någonstans emotionellt. Vilket gör att hon hjälper ju människor över hela världen. Hon är super, super cool. Jag kan varmt rekommendera dig att du googlar på henne. Christie Marie Sheldon. Min förhoppning är ju att den här podden ska hjälpa dig att utvecklas och växa. Och har du frågor som du vill komma vidare i och som du vill att jag tar upp i podden, mejla mig på lili@liliost.se. Christie Marie, hon säger att man bör leva i love or above. Vill man ha ett rikt, meningsfullt, härligt, positivt, högfrekvent liv, då behöver man befinna sig i love or above. Och love ligger alltså på 500 och acceptans ligger på 350. Och allt under det är ju då lågfrekvent. Om man tittar på en av de här tre kartorna som jag har framför mig nu, så som jag sa, skam, skuld, apati, sorg, rädsla, begär, ilska och stolthet. De ligger i en nivå där man pratar om force. Och David R. Hawkins, han har alltså skrivit en bok, han har skrivit flera böcker, men bland annat har han skrivit en bok som heter Power versus Force. Och om man tittar då på den här skalan där då allt ifrån skam upp till stolthet ligger under force, och force då menat som forcerat. Från mod och uppåt, där går vi in i power, alltså våran kraft. Och om vi ligger hela tiden i forcering, alltså de lägre nivåerna av de här medvetenhetsskalorna, då är det ju hela tiden mest motstånd. Och mest motstånd betyder mer motstånd, eftersom lika attraherar lika. Jag kan varmt rekommendera dig att när du har lyssnat klart på den här, eller medan du lyssnar ännu hellre, men det är ju inte alltid som det är möjligt, men annars kan du lyssna klart, och så kan du när du har möjlighet lyssna på podden igen, och då sätter du dig med de här tre kartorna framför dig, vilket gör att du kan följa med mig i mitt resonemang. Men om man tittar på en av de här kartorna då, så har han delat upp från skam, skuld, apati, sorg, fasa eller rädsla som inaction. Och det är vad vi upplever. Och sen så begär, ilska, stolthet som hyperaktivitet. Och där kan man ju titta då, ja, men vad händer till exempel desire? Det kan ju vara, du kan ju verkligen vilja ha någonting på ett positivt sätt. Men det finns ju alltid två sidor av myntet så att säga. Och om du lever i desire till exempel, då kan det ju också vara så att du far efter saker som du inte har. Då blir det någonting som drar ner dig i frekvens istället för att ta upp dig i frekvens. Så att det finns ju olika sidor på de här sakerna. Och det är samma sak med stolthet. Det finns ju en fantastisk vinning av att vara stolt över och så vidare. Men om man tittar på stolthet från den andra sidan, då kan ju stolthet vara till exempel nationalism eller rasism eller vad det nu kan vara för någonting som kan skapa krig. Att det finns en stolthet inom den här religionen, att det här är det enda rätta. Så att det finns ju två sidor av myntet hela tiden, och det behöver man vara medveten om, tänker jag.
Vid mod i alla fall går vi över i power. Och mod, neutralitet, att vara villig och gå upp i acceptans. Där menar han vad vi upplever då, det är lycka och produktivitet. Och bara genom att gå upp i acceptans hela tiden så hjälper du dig själv även i svåra situationer. För att säga att du till exempel är i sorg. Jag har en väninna just nu som är i en fruktansvärd sorg efter att ha förlorat sin son. Och det som är bra för henne, det som är turligt för henne tänker jag, det är att hon jobbar precis som jag med att hjälpa människor att växa. Hon jobbar med personlig utveckling och hon jobbar med sorgbearbetning. Så hon har väldigt mycket verktyg att använda sig av i sin sorg. Så hon går liksom in och ut hela tiden i att vara professionell och vara emotionell. Hon går in och ut. Jag brukar säga att vi kan jobba med cylindrar framför oss. För att ibland så hamnar vi i situationer i livet som är fruktansvärt svåra och fruktansvärt jobbiga att hantera. Och då har ju de en tendens till att lägga sig som en våt matta över hela vårat liv. Och då ska det vara liksom öken allting till det här som är riktigt öken och har blivit bra eller bättre eller i alla fall löst sig. Och då först så kan man ta bort den här våta mattan. Men då kan man ju se fram på att det är något annat skit som händer någon annanstans. Så då slänger man den här mattan över allting från ett annat håll. Och då brukar jag säga att vi kan jobba med cylindrar. Och det handlar inte om att liksom hålla för öronen och säga bingo bingo och inte låtsas som att det finns. Men det betyder att vi ger oss själva respit en stund. Så att vi stoppar det som suger i en cylinder. Precis som min väninna gör just nu. Hon stoppar sorgen i en cylinder. Och sen så går hon in i sin professionella del. Och där kan hon vila ifrån den emotionella delen en stund. Vilket gör att hon hjälper sig själv hela tiden. Att höja sig i frekvens. Och om det är någonting som är riktigt, riktigt svårt i livet. Som är inom force, alltså den nedre delen, den långsamt vibrerande, mest motståndsdelen. Då kan vi, när vi går upp i acceptans, som att ja, nu är jag här, jag är ledsen, därför gråter jag. Jag är arg, därför är jag arg. Jag låter mig själv känna känslan. Jag accepterar att det är som det är. Även om det är svårt så accepterar jag att det är som det är. Bara den acceptansen hjälper oss att höja oss själva i frekvens. Så att öva på acceptans är att hjälpa hjärnan att implementera nya vägar. För att grejen är när vi ska försöka göra en transformation på ett eller annat sätt. Och att transformera oss från en negativ situation till en positiv situation. Där behöver vi ju göra en transformation. Och då behöver vi hjälpa oss själva att kunna klara av den här transformationen. Behöver du hjälp med att sortera i ditt liv? Kontakta mig på www.liliost.se. Om vi ska göra en transformation, antingen att vi vill göra en förändring, förbättring i vårt liv, eller att vi ska hantera någonting och gå från A till B som är svårt. Då behöver vi göra en transformation för att vi kan inte titta på det genom de filter som antingen då, ibland kan jag menar att hamnar man i sorg för att någon har dött, det är inte någonting som den personen har skapat. Men om man till exempel har skapat negativa resultat i sitt liv som man inte vill fortsätta få, då behöver man titta på livet, alla möjligheter, våra förväntningar, vårt förhållningssätt genom ett annat filter. För att vi behöver bli transformerade om vi ska kunna få en transformation utanför oss själva. Många som kommer till mig, mina klienter, de har oftast försökt att förändra sitt liv men känner att de inte mäktar med. De sitter fast, de kommer inte vidare. Och 10 gånger av 10 är det för att de har inte kunskapen om att de behöver byta sitt filter. De behöver byta spår i hjärnan, skapa nya synapser, nya vägar i hjärnan för att kunna bryta ett beteende som leder till resultat de inte vill ha.
Och då behöver man ju bli medveten om sina tankar och sina känslor och sina handlingar och vad det är som ligger bakom och hur man liksom kan styra om det här. Och om vi nu ska göra någon typ av förbättring i vårt liv, då behöver vi bli medvetna på så många olika plan. Och det emotionella planet behöver vi bli medvetna om. Vi behöver också bli medvetna om det kognitiva och beteendevetenskapliga planet. Men vi behöver också bli medvetna om det här biofältet utanför oss själva. Vi behöver bli medvetna om vår interaktion med attraktionslagen och hur vi interagerar. Alltså det är ju forskningen visar att alla våra celler i vår kropp kommunicerar med varandra. Och forskningen visar också att alla våra celler i vår kropp kommunicerar med biofältet utanför oss själva, med universum. Vilket betyder att det är av avgörande vikt att bli energimedveten, inte bara liksom ur ett samhällsperspektiv utan ur ett kvantfysiskt perspektiv, så behöver vi bli energimedvetna för att förstå hur vi själva kan hjälpa oss att höja oss själva i frekvens och bli medvetna om vad det är för någonting som händer när vi är lågfrekventa och hur det här ligger till, hur de här hänger ihop med varandra. Som sagt så kan jag varmt rekommendera dig att gå in och titta på de här kartorna. Skriv ut dem, lägg dem bredvid varandra så att du kan titta på dem på, liksom samtidigt och gå från det ena till det andra. Och liksom kunna identifiera ditt eget liv, din egen situation, dina egna emotioner, ditt eget fokus och vad det genererar ur ett energiperspektiv. För att om du är hela tiden nere till exempel i rädsla eller sorg eller depression eller vad det nu kan vara för någonting. Du kanske känner dig kraftlös. Då är du längst nere på Hawkins medvetenhetskarta. Och då är du lågfrekvent och det är långsamt vibrerande och det är kladdigt och det är trögt och det är enormt mycket motstånd i det. Och motstånd föder motstånd. Är du i ilska hela tiden eller i hämndlystnad eller hat eller frustration och så vidare. Ja, då är du också i samma låga, tröga energi. Eller om du går omkring och är missundsam hela tiden. Eller om du tvivlar hela tiden. Du går omkring i oro eller du lägger skuld på människor och saker runt omkring dig hela tiden. Och du är ledsen och du är besviken hela tiden. Ja, det är också lågfrekvent, trögt, vibrerande energi, mycket motstånd i. Och om du tittar på det och så tittar du på var du är någonstans i livet, så kanske det blir tydligare för dig varför du kanske är, om du nu är det, en attrahent för att dra till dig en massa skit hela tiden. En massa saker som bara bråkar med dig hela tiden. Som också gör liksom att du blir ännu ledsnare eller ännu mer besviken eller ännu mer arg eller ännu mer vad det nu kan vara för någonting. Eller du känner dig ännu mer ovärdig, att du inte känner att du är värd någonting och så vidare. Då kanske du blir medveten om på ett helt annat sätt när du tittar på de här kartorna. När du tittar på det här, vänta nu här, nu fattar jag varför jag drar till mig en jävla massa skit hela tiden. Och det handlar inte om att jag inte är värd att lyckas, utan det handlar om att jag har hamnat i ett flow som är extremt trögvibrerande och där det finns ett extremt motstånd i. Du lyssnar på Attraktionslagen 2.0, personlig utveckling på ett helt nytt sätt. Jag hoppas verkligen att det här poddavsnittet har gett dig en riktig aha-upplevelse, för att det blir verkligen på ett helt annat sätt när vi kan se saker ur ett annat perspektiv. När vi lyfter oss själva utanför våra emotioner, utanför våra beteende och tankemönster. Och får en
en karta över ett metaperspektiv över oss själva som människa. För då kan man fan med göra enorma förändringar i sitt liv och bli ännu mer av den här människan som man vill vara, som är högfrekvent och som bara drar till sig härlighet hela tiden. Varmt välkommen tillbaka nästa onsdag. Jag hoppas att du får en jättefin vecka. Hej då! Du har lyssnat till Attraktionslagen 2.0 med Lili Öst. Följ mig gärna på Facebook på Attraktionslagen 2.0. Tänk efter lite grann. Hur har du det omkring dig nu? Är du nöjd med det du har? Var är du i ditt liv? Har du funderat på att ta ett annorlunda kliv? Känner du som om du kan påverka ditt eget liv? Eller att livet bara blivit som det är? Du måste tro mig när jag säger det är upp till dig att faktiskt se att det här ska bli en bra som du tänker på allra mest. Det du har eller inte har. Vem är du i ditt liv? Och har du tagit rodret eller driver du iväg? Känner bli